Välkommen till lördagsintervju med Sveb TV. Jag heter Mikael Wilgert. Idag ska vi tala om kyrkorna i Sverige och vi ställer frågan: har klimatet blivit kyrkornas nya religion? Och med mig här i studion har jag Lars Enarsson som är bibellärare och författare. Välkommen. Tack ska du ha. Om man nu tänker sig då kyrkan här som då känner att de måste hjälpa till och föra ut det här budskapet nu om klimatet och hotet och alltihopa det här. Får de betalt för det här? Får de ekonomiskt stöd? Ja, det är klart att det finns ju också incitament till det, för att Sverige har ju byggt upp samhället för att stympa kyrkan och få den till en lydig tjänare. Det har ju varit en urgammal. Alltså från början så hade ju socialdemokratin en inställning av att strida mot kyrkan. Men Hjalmar Branting valde ju efterhand en annan väg. Han sa vi ska lägga ner det där. Och så gick han in istället i koalition med Nathan Söderblom, där båda höll med om att Jesus var den första socialisten. Och så gjorde man gemensam sak. Utifrån socialdemokratin så var det ju med en beräkning att vi ska ta så att säga makten ifrån Svenska kyrkan inifrån. Istället för att man, som man gjorde till exempel i Sovjetunionen, där man förföljde alla rakt av som hade med kristen tro att göra och så vidare. De skulle bara sätta sig i tvångsläger och så vidare. En sån konfrontation är mycket egentligen i längden en hälsosammare medicin för kyrkan. I förföljelsetider har den alltid sökt sig istället att bli mera trogen Gud. Men det var en strategi man valde. Du vet ifrån Helena Edlunds bok också, under hon citerar en av de tidiga socialdemokraterna som sa vi ska göra kyrkan till våran lakej alltså. Mm. Men där har de lyckats och med de har lyckats med fullständigt. Så de här som sitter i ledningen för Svenska kyrkan då exempelvis, det är ju väldigt vänster, alltså de har ju sitt ursprung. Alltså väl kyrka, alltså socialdemokraterna hade som första programpunkt på sitt partiprogram kyrkan ska skiljas från staten. Men det genomförde man ju inte förrän efter 120 år ungefär. Men när det väl var genomfört så hade ju kyrkan blivit mer marxistisk än vad socialdemokratiska partiet var. Så väl lyckades man i den strategin. Men hur kommer det sig, skulle du säga, att man är så öppen för det? Finansieras det här på något sätt ifrån staten? Kan de söka bidrag för projekt där de är med och absolut pratar klimat? Och absolut. Alltså, jag har ju då det är ju så man har, det har ju varit en av de effektivaste metoderna att få kyrkan till att bli en lydig slav så att säga. Det är ju genom ekonomin. Man erbjuder ju då bidrag, men då får du ju uppfylla lite villkor och ju mer du går in i det här systemet desto fogligare blir du ju. Därför att till slut blir man beroende av de pengarna. Mm. Och idag är det ju nästan alla missionsorganisationer i Sverige är ju med i den här paraplyorganisationen för Agenda 2030 som heter Concord. Vad är det för någonting? Concord är ju den organisation som övervakar Agenda 2030 i Sverige. Att den genomförs. Och där är kyrkorna med då? Kyrkorna är med. HBTQ-rörelsen är med. Baha'i är med. Muslimerna är med. Och så är det alltså Svenska missionsrådet heter väl. Som är med. Och i Svenska missionsrådet sedan så har du alla de här missionsorganisationerna. Varför? Jo, då kan de få SIDA-bidrag. Och så blir de då liksom, vi kan ju bara söka här så får vi liksom pengar ifrån SIDA också. Och vi behöver ju göra vissa saker, vi behöver erbjuda lite
humanitär hjälp och så vidare. Och det är väl inget fel med det. Och så går man in i det här, va. Och så sitter då Concord och det är bra att ni är med. Och så packar man ihop follar mer och mer, va. Och allt det här finansieras då genom SIDA-pengar. Så att de församlingar då som går in i det här, eller de kyrkor och så, de får pengar mot att de kanske är tillbaka till sina församlingar, förmedlar de här budskapen och gör Agenda 2030 till en viktig fråga. Ja. Så att vi har ju berört det här att det finns en stor oro. Mm. Och i kyrkan inte minst så är den oron, den är inte mindre, den är kanske snarare större, för att klimatet har fått så stort utrymme då, som vi förstår det. Vad säger du till folk som har den här klimatångesten? Du har ju haft en expert på det här området i dina tv-program, Lars Bern, som talar om det, att det är inga radikala klimat förändringar som äger rum utöver de växlingar som vi kan se historiskt. Det är ett ganska stabilt system, och jag tror att Gud kommer att behålla det stabila systemet. Men det andra som jag tror är väldigt viktigt att framhålla, det är just den här meningen, att det är meningsfullt att kämpa emot det här globala systemet som nu tar form. Den gör väldiga anspråk, och den kan för vissa människor se väldigt hotfull ut, och det gör den även för mig. Jag menar, det här är ingenting som vi kan ta lätt på, att det byggs upp en allt större överstatlighet med kontroll. Det är ett otroligt kontrollsamhälle som växer fram, som jag tycker är kusligt. Men jag vill uppmuntra allesammans när jag går fram att det finns hopp om en framtid, och att Gud kallar oss till att göra motstånd mot de här globala intressena och anspråken som kommer nu från olika håll. Genom att omvända oss till Gud, stå för det som är rätt, stå för det som är sant, och det kommer att ha en framtid för sig. Så hoppet är väldigt viktigt för mig, och det är klart att det har sitt uttryck i min tro på Gud. Men just det här fatalismen som jag också ser i väldigt många kristna sammanhang, kanske inte så mycket just från en del håll när det gäller påven, Antiochus och så. De driver sin agenda för det de tror på, så att säga, så de är inte fatalistiska på det. Men det finns andra människor som har skrämts till fruktan. Och som säger att det är ingen idé att göra någonting åt det här. Det kommer att bara bli värre och värre, och det bara lägga sig platt ungefär. Det tror inte jag på. Jag tror att här finns det någonting som utmanar oss till att kämpa för det som är rätt. För nationalismen, för familjen, för det som är Gud har tänkt, 10 Guds bud och så vidare. Det är en lycka både för oss som individ, och det är ett recept för lycka också för ett land. Så jag tror att Sverige, om vi kan få se en folkrörelse som väljer att göra motstånd, så kan vi få bli till en föredöme för många andra länder. Och det är det bästa sättet att möta de här ångesthoten och alltihopa där. Det ska vi bara avfärda genom ren information, fakta. Det här är inte så. Dels utifrån vetenskapen, men också utifrån Guds ord. Men när det gäller kontrollsystemet så ska vi inte lägga oss under det. Vi ska kämpa för frihet, och det har en framtid.